Lektion 1. Textilmönster. Jag stötte nyligen på ett tyg som innehåller ränder i olika färger och bredder, som korsar varandra för att skapa ett unikt mönster. Det låter vackert. Sådana mönster kan verkligen ge karaktär till kläder och heminredning. Absolut. Färgernas sätt att samverka skapar visuellt intresse och kan förvandla en hel outfit. Ja. Det är fascinerande hur textilier kan spegla personlig stil och kreativitet. Jag tror att införliva sådana tyger i vår garderob verkligen kan höja våra modeval. Definitivt. Låt oss utforska några tygbutiker för att hitta dessa livfulla mönster tillsammans. Bra idé. Jag är spännande att se vad vi kan skapa med dessa vackra mönster. Jag också. Det ska bli kul att experimentera med färger och mönster som uttrycker våra personligheter. Jag kan inte vänta med att börja denna kreativa resa med dig. Lektion 2. Ocean Adventure. Det måste ha varit spännande. Såg du några havsdjur under dina äventyr? Ja. Jag hade turen att se delfiner som simmade bredvid båten, vilket var magiskt. Det låter otroligt. Att se delfiner i sin naturliga livsmiljö måste ha varit en oförglömlig upplevelse. Absolut. De hoppade upp ur vattnet och lekte, vilket gav så mycket glädje för alla ombord. Jag kan bara föreställa mig spänningen av att se dem på nära håll. Tog du några bilder? Ja, jag tog massor av bilder. Jag kan inte vänta med att dela dem med dig. Jag skulle gärna se dem. Det låter som ett livsäventyr. Det var det verkligen. Att vara omgiven av naturen och dess underverk är alltid en ödmjuk upplevelse. Låt oss planera en liknande resa tillsammans. Jag vill också uppleva den spänningen. Lektion 3. Transformativa resor. Jag kunde inte hålla mig mer. Att utforska nya platser är en så transformerande upplevelse. Absolut. Varje resa lär oss något nytt om världen och oss själva. Ja. Att resa utsätter oss för olika kulturer, vilket hjälper oss att växa som individer. Exakt. Det vidgar våra perspektiv och fördjupar vår förståelse för mångfald. Jag tror att det är avgörande att ta till sig dessa möjligheter att lära sig och växa. Definitivt. Varje resa kan förändra vår syn och inspirera oss på sätt som vi aldrig förväntat oss. Låt oss göra en lista över destinationer vi vill utforska tillsammans. Bra idé. Jag är spänd på att se vart våra äventyr tar oss härnäst. Jag också. Att resa tillsammans kommer att skapa oförglömliga minnen som vi kan vårda för alltid. Lektion 4. Damidrott. Det verkar onaturligt, om inte omoraliskt, att tillåta kvinnor att delta i sport idag, med tanke på hur långt vi har kommit. Det är ett förlegat perspektiv. Kvinnors deltagande i idrott är avgörande för jämställdhet och egenmakt. Absolut. Det är inspirerande att se så många kvinnor bryta barriärer och utmärka sig i olika sporter. Ja. Deras prestationer är ett kraftfullt exempel för framtida generationer.
Jag tror att det är avgörande att stödja och fira damidrott, precis som mäns. Definitivt. Lika möjligheter inom friidrott främjar självförtroende och ledarskapsförmåga. Låt oss förespråka mer synlighet och stöd för kvinnor inom idrotten. Bra idé. Varje ansträngning räknas för att främja en mer inkluderande atletisk miljö. Jag är spänd på att se hur dessa förändringar kommer att fortsätta utvecklas i sportvärlden. Lektion 5. Stresshantering. Det kan vara stressigt, men inga problem. Vi gör det smidigare för dig. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Det hjälper verkligen att veta att jag inte är ensam om detta. Absolut. Vi är i detta tillsammans, och lagarbete kan göra alla utmaningar hanterbara. Du är en livräddare. Jag skulle inte kunna göra det utan din uppmuntran och hjälp. Jag hjälper gärna till. Ibland gör bara att ha någon att dela på lasten en värld av skillnad. Ja. Låt oss brainstorma några strategier för att tackla stressen och prioritera uppgifter effektivt. Bra idé. En tydlig plan kan hjälpa oss att hålla fokus och minska överväldigande. Jag känner mig redan mer optimistisk eftersom jag vet att vi har en plan på plats. Jag också. Tillsammans kan vi navigera igenom alla utmaningar som kommer i vår väg. Lektion 6. Teknikens uppgång. Det är otroligt hur datorer på så kort tid snabbt har blivit en mycket användbar del av vårt dagliga liv. Absolut. De har förändrat hur vi kommunicerar, arbetar och till och med lär oss. Ja. Bekvämligheten och effektiviteten de erbjuder är oöverträffad. Jag håller med. Det är fascinerande att se hur tekniken har utvecklats och integrerats i våra rutiner. Jag tror att det är viktigt att omfamna dessa framsteg samtidigt som man är uppmärksam på deras inverkan. Definitivt. Att balansera teknikanvändning med personlig interaktion är nyckeln till att upprätthålla sunda relationer. Låt oss diskutera hur vi kan använda tekniken effektivt utan att tappa kontakten med det mänskliga elementet. Bra idé. Att hitta den balansen kommer att förbättra vår produktivitet och vårt välbefinnande. Jag ser fram emot att utforska sätt att dra nytta av tekniken positivt i våra liv. Lektion 7. Utforska staden. Det låter spännande. Har du någon ledig tid att utforska staden i helgen? Det gör jag. Jag har velat kolla in några lokala attraktioner och dolda pärlor. Perfekt. Att utforska nya platser kan vara en så uppfriskande upplevelse. Absolut. Det finns så mycket att upptäcka, från unika butiker till vackra parker. Jag tycker att det skulle vara roligt att skapa en liten resplan för att få ut det mesta av vår tid. Bra idé. Vi kan prioritera de platser vi båda är intresserade av att besöka. Låt oss också lämna lite tid för spontana äventyr på vägen. Ja. Det är det som gör det så roligt att utforska. Man vet aldrig vad man kan hitta. Jag ser fram emot vårt äventyr och alla minnen vi kommer att skapa. Lektion 8. Planera framåt. Jag kommer att meddela henne om det senare. Det är viktigt att hålla alla informerade.
Fantastisk. Jag ser fram emot att höra hennes tankar om planen. Ja. Tydlig kommunikation hjälper oss alla att hålla samma sida. Absolut. Det är viktigt att se till att alla känner sig delaktiga i beslutsprocessen. Jag är spännande att se hur våra idéer kommer att gå samman för att skapa något fantastiskt. Jag också. Att arbeta tillsammans kommer att leda till ett mer framgångsrikt resultat. Låt oss se till att bestämma en tid för alla att dela med sig av sina synpunkter. Bra idé. Att engagera alla kommer att förbättra vårt projekt och stärka vårt lagarbete. Jag ser fram emot detta samarbete. Det kommer att bli en givande upplevelse. Lektion 9. Inkluderande design. Ja, alla våra korridorer är designade för att rymma rullstolar, vilket säkerställer att alla kan njuta av faciliteterna. Det är fantastiskt. Tillgänglighet är så viktigt, särskilt i offentliga utrymmen där alla ska känna sig välkomna. Absolut. Det är fantastiskt att se att hänsyn tas till inkludering i vårt samhälle. Jag håller helt med. Att ha tillgängliga vägar gör att människor med rörelsehinder kan navigera enkelt. Ja. Det skapar en känsla av tillhörighet och säkerställer att ingen lämnas utanför upplevelsen. Jag tror att det är viktigt för alla att ha lika tillgång till möjligheter och utrymmen. Definitivt. Låt oss se till att lyfta fram denna funktion när vi diskuterar våra samhällsinitiativ. Bra idé. Att främja tillgänglighet kan inspirera andra att följa efter sin design. Jag är spänd på att se hur dessa förändringar kommer att påverka vårt samhälle positivt. Lektion 10. Historiska insikter. Det var knappast känt för konsten, men en irländare öppnade ett värdshus där och grundade Stratford 1832. Det är fascinerande. Det är intressant hur vissa platser kan utvecklas till kulturella nav över tiden. Ja. Han kallade sin anläggning en samlingsplats för konstnärer och tänkare, vilket är ganska betydelsefullt. Absolut. Det måste ha varit en stor utmaning att etablera en sådan plats under den eran. Det var det verkligen. Visionen att skapa ett utrymme som främjar kreativitet är lovvärt. Jag kan föreställa mig hur det lockade olika individer, vilket bidrog till utvecklingen av konsten i regionen. Exakt. Det är otroligt hur en persons initiativ kan leda till en blomstrande konstnärlig gemenskap. Ja. Arvet från sådana platser inspirerar ofta kommande generationer att uppskatta och främja konsten. Låt oss utforska mer om Stratfords historia. Jag är nyfiken på att se hur det har format kulturella rörelser. Lektion 11. Lojalitetsprogram. Vi planerar att införa ett lojalitetsprogram härnäst, vilket verkligen kan öka kundengagemang. Det är en fantastisk idé. Lojalitetsprogram kan uppmuntra återkommande affärer och främja kundrelationer. Absolut. Det är viktigt att se till att det kommuniceras väl till våra kunder för att maximera dess effektivitet. Definitivt. Tydlig kommunikation hjälper dem att förstå fördelarna och hur man deltar. Jag tror att det blir ännu mer tilltalande att ge incitament som resonerar med vår publik.
Ja. Att skräddarsy belöningarna för att matcha kundernas preferenser kan öka andelen deltagande avsevärt. Jag är glad över att brainstorma några kreativa idéer för programmet som verkligen kommer att glädja våra kunder. Jag också. Att engagera sig med dem och få deras feedback om vad de värdesätter kommer att vara viktigt. Låt oss se till att skissera en omfattande plan för att lansera detta initiativ framgångsrikt. Lektion 12. Höga betyg. Jag har hört att den här produkten har ett högt betyg. Folk verkar älska det. Det är bra att höra. Positiva recensioner kan verkligen påverka potentiella köpares beslut. Exakt. Det är alltid uppmuntrande att se att en produkt lever upp till sina löften och uppfyller kundernas förväntningar. Helt klart. Men jag undrar om det är inom vår budget innan vi gör några åtaganden. Det är en giltig oro. Det är viktigt att balansera kvalitet med prisvärdhet i våra inköp. Ja. Om det är lite över budgeten kanske vi vill utforska liknande alternativ som är mer överkomliga. Håller med. Låt oss jämföra funktionerna och priserna för att säkerställa att vi gör en sund investering. Definitivt. Det är alltid värt att ta sig tid att göra vår research innan du fattar ett beslut. Jag är glad att vi är flitiga. Det kommer att löna sig i längden. Lektion 13. Intervjuförberedelser. För arbetssökande kan praktisera skenintervjuer verkligen öka självförtroendet innan det är på riktigt. Det är så sant. Det är ett värdefullt sätt att förbereda och förfina sina svar på vanliga frågor. Exakt. Ju mer bekant någon är med intervjuprocessen, desto mindre orolig kommer de att känna sig. Ja. Att spela olika scenarier kan hjälpa kandidaterna att formulera sina styrkor effektivt. Jag har funnit att feedback under praktikintervjuer kan vara oerhört till hjälp för förbättringar. Absolut. Konstruktiv kritik hjälper till att identifiera områden där de kan förbättra sin prestation. Jag tror att det är viktigt att skapa en stödjande miljö där kandidaterna känner sig bekväma med att öva. Helt klart. Uppmuntran kan göra stor skillnad för att hjälpa någon att känna sig redo att lisa. Låt oss organisera några skenintervjusessioner för dem som förbereder sig för kommande tillfällen. Lektion 14. Utrotningsmedvetenhet. Inom några 100 år hade många arter av djur dött ut. Det är ett nykter faktum. Det är det verkligen. Inverkan av mänsklig aktivitet på vilda djur har varit djupgående genom historien. Till exempel nådde för historiska människor nya territorier, vilket ledde till förändringar i ekosystemen. Exakt. Introduktionen av nya arter störde ofta befintliga näringskedjor och livsmiljöer. Ja. Det är en påminnelse om hur sammankopplad vår värld är och hur skör den kan vara. Jag tror att det är viktigt att öka medvetenheten om bevarande för att förhindra ytterligare utrotning. Absolut. Att utbilda människor om vikten av biologisk mångfald är avgörande för kommande generationer. Låt oss hitta sätt att engagera vårt samhälle i diskussioner om att skydda hotade arter. Det låter som en fantastisk plan. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på vår planet.
Lektion 15. Morgonchattar. God morgon. Hur har din dag varit hittills? God morgon. Det har varit okej. Jag har precis jobbat och njutit av mitt kaffe. Det låter trevligt. En god kopp kaffe kan verkligen sätta tonen för dagen. Absolut. Jag älskar hur det ger mig den där lilla boosten av energi att ta mig an mina uppgifter. Ja. Har du några planer för resten av dagen? Jag hoppas kunna avsluta några projekt och kanske ta en promenad senare för att njuta av solskenet. Det låter som en perfekt balans. Frisk luft kan verkligen hjälpa till att rensa sinnet. Definitivt. Jag tycker att det är ett bra sätt att ladda om och få lite perspektiv. Jag tror att jag kan följa med dig på den promenaden. Det skulle vara bra att prata och varva ner lite. Lektion 16. Historiska fynd. Efter en lång sökning upptäcktes äntligen kropparna av Anastasia och Alexej. Det är en ganska anmärkningsvärd historia. Ja. Mysteriet kring deras öde har fascinerat människor i decennier. Absolut. Deras tragiska historia lägger till ett lager av komplexitet till de berättelser vi ofta hör. Det gör det verkligen. Att förstå sammanhanget i deras liv kan ge djupare insikter i den eran. Exakt. Sökandet efter deras kvarlevor handlar inte bara om att hitta kroppar, utan också om att avslöja historia. Ja. Den kastar ljus över den ryska revolutionens inverkan på kungafamiljen. Jag tror att det är viktigt att fortsätta utforska dessa historiska mysterier för att hedra deras arv. Definitivt. Historien är fylld med lektioner som kan vägleda oss i vår förståelse av nuet. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan lära oss mer om sådana betydande historiska händelser. Lektion 17. Medvetna val. Människor blir mer medvetna om sina köpbeslut i dessa dagar, vilket är uppmuntrande. Exakt. Det är avgörande för företag att inse denna förändring i konsumentbeteende. Ja. Hållbara metoder och etiska inköp blir allt viktigare för köpare. Absolut. Konsumenter vill veta var deras produkter kommer ifrån och hur de tillverkas. Jag tror att transparens i affärsmetoder kan bygga upp förtroende och lojalitet bland kunder. Definitivt. När företag visar sitt engagemang för etiska standarder får det resonans hos konsumenterna. Det är spännande att se hur denna medvetenhet kan leda till positiva förändringar i olika branscher. Ja. Låt oss fortsätta att stödja varumärken som prioriterar hållbarhet och ansvarsfull praxis. Håller med. Varje medvetet val vi gör kan bidra till en friskare planet. Lektion 18. Ömsesidig tillfredsställelse. Naturligtvis är det viktigt att se till att båda parter är nöjda med det avtal vi diskuterar. Absolut. Öppen kommunikation är nyckeln till att alla ska känna sig hörda och uppskattade under hela processen. Ja. När båda sidor känner sig trygga och uppskattade främjar det en sundare arbetsrelation. Det stämmer.
Det är också viktigt att tydligt beskriva förväntningarna från början för att undvika missförstånd. Jag håller helt med. Att vara transparent om mål och problem kan göra en betydande skillnad i vårt samarbete. Exakt. Det bygger förtroende och uppmuntrar alla att bidra positivt till partnerskapet. Så, tycker du att vi ska utarbeta ett preliminärt avtal för att granska tillsammans? Jag tycker det är en bra idé. Det kommer att hjälpa oss att tidigt identifiera eventuella problem. Låt oss se till att inkludera feedbackmekanismer så att vi kan justera saker efter behov längs vägen. Lektion 19. Policyer och strategier. När du frågar vad vår politik är, säger jag att det är att föra krig på land, hav och strategi. Det är ett ganska djärvt uttalande. Det återspeglar ett starkt engagemang för motståndskraft och anpassningsförmåga i vårt förhållningssätt. Absolut. Vi måste vara förberedda för varje scenario och ha en solid plan på plats. Ja. Att förstå de utmaningar vi står inför kommer att hjälpa oss att utveckla effektiva strategier för att övervinna dem. Exakt. Det handlar om att vara proaktiv snarare än reaktiv i vårt beslutsfattande. Jag håller med. Att ha en tydlig policy kan styra våra ansträngningar och hålla alla i linje med vårt uppdrag. Så låt oss beskriva våra huvudmål och bestämma den bästa taktiken för att uppnå dem. Bra idé. En fokuserad plan säkerställer att vi alla är på samma sida framåt. Jag ser fram emot att samarbeta kring detta och se våra strategier komma till liv. Lektion 20. Leveranslogistik. Vad sägs om internationella försändelser? Har du funderat på hur de passar in i vår logistikplan? Ja. Vi måste säkerställa att vår process är effektiv och pålitlig för alla internationella leveranser. Absolut. Det är avgörande att ha en tydlig strategi på plats för att hantera seder och regler. Definitivt. En smidig leveransprocess skapar inte bara förtroende hos våra kunder utan stärker också vårt rykte. Jag tycker att vi också bör utforska partnerskap med pålitliga rederier för bättre priser. Bra idé. Att ha starka partnerskap kan avsevärt förbättra våra leveranstider och minska kostnaderna. Låt oss också överväga inhemska leveranser. De kan vara lika viktiga för vår övergripande strategi. Ja. Att säkerställa snabba inhemska leveranser kommer att hålla våra kunder nöjda och komma tillbaka för mer. Jag är exalterad över potentialen för tillväxt i vår logistikverksamhet. Lektion 21. Fårpopulationen. Faktum är att Nya Zeeland har nästan 70 miljoner får men bara 4 miljoner människor. Det är en ganska stor kontrast. Det är otroligt. Förhållandet mellan får och människa är häpnadsväckande och talar till landets jordbruksfokus. Absolut. Fåruppfödning är en betydande del av Nya Zeelands ekonomi och kulturella identitet. Ja. Det är fascinerande hur en så stor population av får kan påverka den lokala kulturen och traditionerna. Jag föreställer mig att ullindustrin spelar en stor roll i det och tillhandahåller jobb och export. Definitivt. Det är intressant att se hur en enskild industri kan forma en hel nation.
Låt oss diskutera hur denna jordbruksnärvaro påverkar andra sektorer, som turism. Bra idé. Att förstå dessa samband kan ge oss en djupare förståelse för Nya Zeelands ekonomi. Jag ser fram emot att utforska mer om detta unika land och dess jordbruksarv. Lektion 22. Framtida resurser. Vi kan inte belåna våra barnbarns materiella tillgångar utan att riskera morgondagens resurser. Det är en avgörande punkt. Hållbarhet måste stå i främsta rummet i våra beslut idag. Absolut. Vi har ett ansvar att se till att framtida generationer ärver en sund planet. Ja. Det är viktigt att balansera våra behov med miljöpåverkan av våra handlingar. Jag tror att investeringar i förnybara resurser är nyckeln till att uppnå den balansen. Definitivt. En övergång till hållbara energikällor kan hjälpa oss att minska vårt koldioxidavtryck avsevärt. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan förespråka mer hållbara metoder i vårt samhälle. Bra idé. Varje liten insats bidrar till en större rörelse mot en hållbar framtid. Jag är glad över att utforska hur vi kan göra en positiv inverkan tillsammans. Lektion 23. Gilbert och Sullivan. Framgången med The Sorcerer 1877 av Gilbert och Sullivan var bara början på deras imponerande karriär. Ja, det var det verkligen. Deras samarbete resulterade i sådana minnesvärda verk som har bestått tidens tand. Absolut. De hade en unik förmåga att blanda humor och kommentarer om samhället genom sina operetter. Jag håller med. Deras smarta texter och engagerande melodier gör deras produktioner så roliga. Det är fascinerande att se hur deras verk påverkade musikteaterlandskapet. Definitivt. De sätter en standard för kreativitet och berättande som många fortsätter att följa. Jag tycker att det är viktigt att erkänna deras bidrag till scenkonsten. Ja. Låt oss utforska mer om deras andra verk och hur de utvecklats över tiden. Jag är glad att få dyka djupare in i deras arv och uppskatta deras inverkan på teatern. Lektion 24. Organisera tankar. Det låter nyttigt. Hur börjar jag? Börja med att göra en lista över dina favoritaktiviteter och intressen. Det hjälper dig att klargöra dina tankar. Det är en bra idé. Jag tror att det verkligen kan hjälpa mig att se vad jag brinner för att skriva ner saker. Exakt. Det är viktigt att identifiera vad som ger dig glädje och tillfredsställelse. Jag håller med. När jag väl har den listan kan jag prioritera och fokusera på det som verkligen betyder något för mig. Ja. Det kommer också att vägleda dig i att sätta realistiska mål och göra planer för att uppnå dem. Jag är exalterad över att komma igång med detta. Att ha en tydlig riktning kommer att vara så fördelaktigt. Absolut. Låt oss kolla in med varandra regelbundet för att dela våra framsteg. Det låter som en plan. Jag ser fram emot denna resa av självupptäckt. Lektion 25. Att omfamna mångfald.
Att omfamna dessa ideal gör vårt land mer inkluderande och levande, vilket gynnar alla. Absolut. Mångfald berikar vårt samhälle och främjar kreativitet och innovation. Ja. Det är viktigt att erkänna och fira alla individers bidrag. Jag håller helt med. En kultur som omfattar olikheter är en kultur som frodas. Jag tror att det är viktigt att förespråka politik som stödjer inkludering och jämlikhet. Definitivt. Varje ansträngning för att främja förståelse och acceptans räknas. Låt oss engagera oss i samhällsaktiviteter som lyfter fram vikten av mångfald. Bra idé. Att bygga kontakter mellan olika grupper kan stärka vår gemenskap. Jag är glad över att vara en del av dessa ansträngningar och se positiva förändringar utvecklas. Lektion 26. Fantastiska erbjudanden. Det var till rea, så bara $30. Det är jättebra för en sådan kvalitetsvara. Absolut. Att hitta bra erbjudanden som det gör shopping så mycket mer givande. Ja. Jag älskar när jag kan få något jag verkligen vill ha till en bråkdel av priset. Det är alltid spännande att upptäcka gömda ädelstenar när du bläddrar i butiker. Jag håller helt med. Försäljning kan göra även de dyraste föremålen tillgängliga. Låt oss hålla utkik efter kommande försäljningar så att vi kan få tag på fler bra erbjudanden. Det låter som en plan. Jag är helt för att spara pengar samtidigt som jag får det vi älskar. Definitivt. Att handla smart är vägen att gå, och vi kan hjälpa varandra att hitta de bästa köpen. Jag ser fram emot vårt nästa shoppingäventyr tillsammans. Lektion 27. Kamratskap och värderingar. Egenskaperna av kamratskap, adel och ärlighet, viktigast av allt, var dock anslutning till kärnvärden. Absolut. Dessa egenskaper skapar en stark grund för alla gemenskaper eller organisationer. Ja. När människor förkroppsligar dessa värderingar främjar det förtroende och samarbete mellan medlemmarna. Jag håller helt med. Det är viktigt för alla att bidra positivt till gruppdynamiken. Jag tror att främjandet av dessa egenskaper kan leda till en mer stödjande och sammanhållen miljö. Definitivt. Vi bör uppmuntra diskussioner kring dessa värderingar för att inspirera andra. Låt oss initiera aktiviteter som lyfter fram vikten av kamratskap och integritet. Bra idé. Att bygga en kultur centrerad på dessa principer kommer att gynna alla inblandade. Jag är spännande att se hur vi kan göra skillnad tillsammans. Lektion 28. Hantera klienter. Håll det kortfattat och professionellt. Hur hanterar du svåra kunder enligt din erfarenhet? Jag tycker att det är avgörande att upprätthålla ett lugnt uppträdande och aktivt lyssna på deras bekymmer. Absolut. Det visar att du värdesätter deras input och är villig att ta itu med deras problem. Ja. Genom att hålla mig lugn kan jag bättre navigera i situationen och hitta en lösning. Jag tror att det också är viktigt att sätta tydliga gränser samtidigt som man är empatisk. Definitivt.
Att balansera professionalism med förståelse kan leda till positiva resultat. Låt oss dela strategier som har fungerat för oss i att hantera utmanande interaktioner. Bra idé. Att lära av varandra kan förbättra våra färdigheter inom detta område. Jag ser fram emot att förbättra våra metoder tillsammans. Lektion 29. Ledarskap och äventyr. För att få anhängare och besättningar, om en ledare återvänder till Europa utan guld och juveler, kan han hamna i fängelse. Inte konstigt att de tog sådana risker. Det är sant. Pressen att leverera rikedom och ära måste ha varit enorm för upptäcktsresande då. Absolut. Föreställ dig vilka insatser som är involverade. Misslyckande kan inte bara innebära besvikelse utan allvarliga konsekvenser. Ja. Det är fascinerande att tänka på hur dessa äventyr formade historiens och utforskningens gång. Jag tror att det är viktigt att erkänna modigheten hos de ledare som vågat sig ut i det okända, ofta mot alla odds. Definitivt. Deras beslutsamhet att söka lycka och äventyr har inspirerat otaliga berättelser och legender. Låt oss utforska mer om dessa historiska figurer och vilken inverkan de hade på global handel och kultur. Bra idé. Att förstå deras motiv och utmaningar kan ge oss en djupare uppskattning för deras resor. Jag är glad över att dyka in i det här ämnet och upptäcka mer om äventyren som format vår värld. Lektion 30. Barndomsminnen. Jag gillar att låtsas att jag är i olika världar. Jag tycker om att titta på saker som inte är verkliga eftersom det är så roligt. Det är ett underbart sätt att använda din fantasi. Det låter dig fly verkligheten ett tag. Exakt. Jag låtsades att jag var en modig riddare på ett uppdrag för att rädda ett kungarike igår. Det låter spännande. Att föreställa sig sådana äventyr kan vara så spännande och kreativt. Ja. Det hjälper mig att tänka utanför ramarna och komma på nya idéer i mitt dagliga liv. Jag håller helt med. Att låtsas kan väcka kreativitet och få även vanliga dagar att kännas magiska. Låt oss uppmuntra andra att omfamna sin fantasi och utforska sina egna kreativa äventyr. Bra idé. Det är viktigt att påminna alla om att det är okej att drömma och leka, oavsett ålder. Jag är glad att dela detta perspektiv med andra. Det kan verkligen förbättra våra liv.